Välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Det är dags för spel så jag kommer reka lite spelare. Jag kommer berätta vad jag har sett och vilka spelare jag tycker sticker ut. vi Kanske är det så att vi har hittat våran dubbelspelare i anfallet som vi har sökt efter. Så. Jag kommer komma in på det, men innan det vill jag bara berätta att du missar inte deadline här uppe. Det är ju på onsdag den 15.50 så redan på onsdag 7 så vill du ha koll och kanske en timme innan dessutom för vi får ju startelva för tre av de fyra dubbellagen också. Så ge en liten indikation på vilka som är friska och är tillbaka och så vidare. Så. Missa inte deadline men gör inte för tidiga byten för vi kommer få massa mer information. Så eh, passera på att säga också att se till att gilla och prenumerera också. Det, det kan du bjuda på. Så hoppar vi in i rekarna. Och eh, första reken är en spelare vi haft ute som rek tidigare. Det är Adam Ståhl, en plus en just nu. Han spelar ju mittback men jag tycker ändå att eh, är det så att han kommer på ytterbacksplatsen i Mjällby AIF så tycker jag att han är den bästa wingbacken de har. Och bevisligen kan han göra sist även från centra cent central mittbacksposition. Och dessutom så verkar han ju vara på straffar nu och då måste vi ju reka honom. Adam Ståhl, en spelare som jag har haft ögonen på hela säsongen och är intresserad av. Det kan vara så att han inte har råd att komma in. Det kanske är så att man går på en Johansson istället som kostar 0,6 mindre. Men Adam Ståhl, 5,5 miljoner på straffar. Ah, Svårt att tacka nej egentligen. En annan spelare som jag vill reka återigen det är Sallek Han är tillbaka och han kommer att göra sina mål under säsongen. Och ibland blir det att han överpresterar sitt ex bland ibland underpresterar han det. Men han ligger hyfsat i linjen då med vad man kan räkna sig av en forward. Du nu är han uppe i fem mål och en assist så jag tycker det är en riktigt fin spelare. Och två stycken fina matcher har du möjlighet att bänka honom i elvan och att du sitter fullt med de dubbelspelare redan nu som du vill ha så tycker jag att både Göteborg, Västerås, bänk i elvan och sen Norrköping i tolvan är eh, faktiskt ganska bra matcher för en spelare som Salix som jag tror kommer göra några mål även under den här perioden. Vi måste ju eh, reka också Vendin thomasen här. Eh, två stycken assist nu på ganska begränsade minuter. 4,4 miljoner. I princip ingen som äger honom. Ett riktigt fint tillslag på bollen. En riktigt fin spelare som jag tror alla skulle vilja gå på. 4,4 miljoner för en spelare som tar fast ett guy som ser ganska hett ut nu och två stycken segrar i rad och eh, det verkar vara på gång och vi skulle nog göra det om det inte vore så att det var MFF nästa matchen för man vill ju inte ha sina försvarare mot det laget. Elfsborg känns inte heller optimalt och inte heller BK Häcken och dessutom ingen spelare som har en dubbelmatch så. Det blir nog en reken för framtiden här för han kanske kommer komma in efter dubbeln någon gång för mig men det är en spelare som jag ögonen på, stark på bonus, är på fasta situationer är riktigt bra också när han har kommit in och det verkar som att han har spikat fast den där ytterbadsplatsen till sig själv just nu så då är han superintressant helt enkelt. En annan spelare som är superintressant är Juristish här, är fyra mål nu. I princip ingen bonus kan man inte räkna med utan det är en striker som är där framme för att göra mål och det har han ju gjort de senaste matcherna. När han gör mål i princip varje match nu så en riktigt het spelare och kanske är det så att det här är en spelare som vi har letat efter för 7,8 miljoner för en spelare som har Guy som hjälper och som är i form, som gör mål, som har Halmstad BK redan i åttan. Har du möjlighet att bänka honom mot Malmö så är ju det kanske att föredra. Men du kan absolut spela honom mot Malmö också. Men framförallt är det en boxspelare som kommer göra fina mål. Eller fina mål, han kommer göra mål helt enkelt. Och är det så att häcke, han liksom blir etablerad Häcken-striker, då kan man ju se framför sig att han sitter i laget ganska länge och hans ägandeskap är 3,3% just nu men det kommer fortsätta öka med tanke på att han gör mål varje match så att vi kommer inför dubben. och inte helt säker på att jag kan få in honom med de byten jag vill göra den här veckan. Jag kanske kommer prioritera andra byten men Ändå en jätteintressant spelare och jag vill gärna hitta något sätt att få in honom mot guy som hjälper i elvan. Så kanske är det här den här spelaren, den här dubbelspelaren i anfallet som vi har letat efter. Vi har tyckt att det varit lite tunt. Celina känns lite dyr. Botema känns lite dyr. Ristic, knappt 8 miljoner. Ja, jag skulle säga att det är ett kap just nu. En annan spelare som gör också bra i samma prisklass ungefär är Dennis Hymmet. och hade han haft en dubbelmatch hade vi nog absolut gått på honom också för det BP Halmstad BK. Sen är det en singelmatch på bortaplan mot ett svårspelat med AIF så jag skulle ändå vilja reka honom bara så att jag har det gjort för att jag tycker att han har sett fin ut framförallt den senaste matchen med en lite stegrande form också. Han är involverad i spelet, han är med, han har avslut. Han fick ett assist matchen som var och han hade den i ribban dessutom så han kommer att komma in mer och mer i poängproduktionen är lite längre fram i allsvenskan också så det är en spelare som jag tycker är värd att reka även om det inte är en som jag blickar åt just just nu. Avslutningsvis vill jag bara ta den här gryniga bilden det är svårt att hitta en bild på Timossi Andersson här men han är stark på offensiv bonus han tar ju nästan varje match han eh, kan göra mål han kan göra assist också framförallt i det assisthotet vi kan se här för XG är under ett och XA alltså assist, är över ett så en jätteintressant spelare som kostar 5,5 miljoner det här är en möjlig budgetspelare och jag tror kanske att när man tittar på sitt frikortslag lite längre fram i 13 eller 14 om man har sparat frikortet så är det kanske en spelare man siktar på att ta in som sin andra forward eller till och med sin tredje forward om man vill ha den strukturen. Så jag tycker att Timo Andersson ser fortsatt bra ut. Är involverad. Vi får väl se lite hur det faller ut nu också när Jakobsen är tillbaka men jag tror att Timo Andersson kommer ha sin kreativa sida där ute på sin kant och göra en hel del poäng, framförallt assist framöver. Så det var rekarna för idag. Är det så att du kan tänka dig, om det inte känns allt för jobbigt så jättegärna gilla, jättegärna prenumerera så hjälper du kanalen att växa mot 2000 prenumeranter innan sommaruppehållet. Men jag säger som jag brukar, fantasy inte är inte meningen med livet. Mm.